Hallå allihopa, välkommen tillbaka till nytt avsnitt av Redan och Sälla Tvara Brinsvård. I förra avsnittet så blev vi klara med Palace och Twilight. Vi blev klara med Palace och Twilight och besegrade Sant. I detta avsnittet så ska vi sticka ut från Palace och Twilight, för vi är färdiga med det nu, och sticka till Harry Castle och faktiskt börja sista templet i spelet. Vi är så nära slutet nu, så fucking inte jävla otroligt. Så jag kommer inte ta några extra saker nu, det är alltid bra. Jag har 37 rupees och skit, så det är perfekt. Men vi warpar till utanför Hyrule Castle. För ja, vi behöver gå till Hyrule Castle Town ska vi till. Men alltså, vi warpar till utanför Hyrule Castle Town. Det är också utanför Hyrule Castle, men alltså, det är mer Hyrule Castle Town än någonting annat. Så ja, nu går för och vi blir vanliga Link. För vanliga Link är han behöver. Så nu ska vi se här, det ska kommer postmannen för sista gången nu. Nej! Så japp, vi har träffats postmannen för sista gången, vi kommer inte möta honom en gång mer. För nu är det bara slut här. Jag kanske kommer göra bonusen någon gång, men jag faktiskt tar typ Magic Armor, jag care for deals. Och kanske tala pose eller någonting. Det kanske jag dock gör offscreen. Men jag bara känner för att jag orkar inte spela in någonting. Så typ. Men ja, det är typ 3-4 videos kvar den här serien nu bara, så yes, det är inte mycket kvar nu. Vilket, nej, jag tror det här serien håller på längre än jag trodde ni skulle göra, så det blir lite skönt. Den kanske tar slut den kommande veckan här. Så det är ju nice. Jag kommer nog spela in en video då. Så början utav det att börja med. Så det är en katt här i början då med Midna. Och hon tar på sig alla fused shadows. Så att hon blir en jävligt kraftfull varelse. Jävlar, hon flyger mot väggar! Jävlar, oj, nej. Jävlar, hon flyger mot väggar då. Och nu hamnar någonting bakom där. Och nu hör man någonting. Oh my god. What the fuck. Det är den varelsen man blir. Jävlar. Vilken varelse. Hon är väl typ en spindel. Gud, det är spindel eller någonting. Och bara, med den där staven kan du förstöra hela väggen. Kom igen Midna, du klarar det. Boom! Där har du förstört hela väggen. Nu kan vi komma in. Titta där. Jävlar. Allting bara förstörs. Det är riktigt nice. Då kan vi komma in i sista templet in the game. Jävlar. It's raining med hallelujah. Men här har vi det. Hyrule Castle. Så just nu kan vi gå in i det. The last temple. Här har vi inte kunnat varit. Men nu så går det. Där har det varit stängt innan det gick in. Och nu så kan vi öppna dörren till sista stället. Ett ganska nice tempel ändå. Det är väldigt atmosfäriskt där, detta templet. Men ja, det finns vissa ställen här vi faktiskt inte ens behöver gå till. Och det är dörren där till vänster. Den är helt pointless om man inte vill ta ett speciellt rum. För det finns en extra nyckel där borta. Och då kan du komma in i Ganondorfs treasure room. Men det ska inte vi göra. Jag ska bara ta det man behöver gå. Så det sticker hitåt. Det är inte långt jag hinner detta. Jag tror inte jag hinner så jävla långt. Vi får se. Så ja, det är massor med fiender som kommer finnas här. Inte de svåraste fienderna i världen kanske, men eftersom inte Twilight-fienderna finns längre så kommer det inte vara så jävla. Alltså det är ju de svåraste fienderna då. Twilight-fienderna. I alla fall, ja det är de. De är ju mycket mer kraftfullare än vanliga på Kobling som heter jag ser. Så kan man så säga. Nej, Dark Nuts är väl typ de mest kraftfulla fienderna i rättspelet. Ja, de blir ju fiender så. De är ju fiender i detta templet. Men ja. Det här dörren är den man går in i. Den andra kan du skita i. Typ. Så det är man behöver. Ja. Det är ännu en sån här. Och där släpps alla monster ut. Så vi måste möta. Och vi kan inte komma ut ur det här gula. Det är som en protection typ. Det är som en sköld för dem. Så att man kan komma in på rätt sätt.
börjar så här. Fy fan, nej, det borde inte göra sådär. Boom, du är död. Du är död. Du är död. Ja, många det är. Kan bara dö. Det var ju jobbigt. Att det är så jävla många finer. Men herrejävlar vad många finer det är. Kom igen. Så ja. Du är röd. Och du är röd. Så där ja. Nej. Men herrejävlar vad många finer det var här. Det är typ enemy grej. Så ja, vi måste... Nu springer vi igenom här. Bara rakt igenom allting. Nu ska vi se. Ska vi typ dra i någonting här? Ja. Så vi kan komma in i gaten för att kunna få vår nyckel. Vi kommer faktiskt möta en snubbe för sista gången. Nu. Så. Mycket sista gången nu. Eftersom det är sista templet så är det många sista gånger. Åh tjena, jag vill inte transforma mig till en wolf. För då är den här bossen väldigt jobbig. Tror jag. Ja. Jag tror det i alla fall. Så. Vi kliver på här. Om vi går lite fram också. Så kommer King Bulbin. Så vi måste besegra för alla sista gången. Han är inte så jävla svår, men... Det var ju hans binje som mötte, så... Nu är det dags. You're gonna die. I'm gonna kill you. Så här har vi han, King Bulbin. Så... Han är väldigt enkel. Bara att han skadar så jävla mycket, som jag är typ rädd för honom att... Ja, titta. han ska då sketa mycket på Heroes Mode. Boom. Men. Så ja. Tjenare, du får inte attackera mig nu. För det här har varit drygt. Kom igen. Boom, nej! Ah, nej, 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 nej! Kom igen, jag kan ju inte... Kom igen, jag måste fokusera för jag vill inte dö på den här snubben. Kom igen, dö nu! Men vad fan, vad jävlar då, jag inte kan skala honom. What? Åh, jag vet inte ens vad som hände där! Jag klarar mig i alla fall, det är någonting. Kom igen, kom igen, kom igen! Dö, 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 dö. Nej, men vad fan, vad länge ni ska ta dödarna här då? Så ja. Fy fan, vad slår man vövde på King Bubben för att bli besegrad honom. Han var väldigt irriterande. Nu ser han väldigt glad ut för att han blev besegrad. Han blir väldigt glad för att ge oss nyckeln. Så vi kan komma in i det castle. Lite nyckel. Jag tror det fallet inte man behöver gå till den scenen jag pratade om. Eller man kanske behöver det för det finns en lås där inne. I slottet, som är, slottet är ju lite in vi behöver gå så. Så nu sticker han. Vi behöver aldrig se King Bulbin igen. In the game. Så att man kan inte smöta någon en gång nu, så det är ju... Ja, han pratade ja. Det är otroligt. Så yes. Jag får lite pengar. För det är nog jävla, nu har vi inte 37 längre. Okej. Okay. Då sticker vi tillbaka till början då, för att om det är säkert en till nyckel man behöver, då får vi gå till den sidan då. Jag förmår att det faller att man inte behöver gå till den sidan. Men jag kan ha fel. Det är säkert så man måste gå till den sidan. Eller någonting. Hoppas inte det. för det finns en låsdörr i alla fall här. Alltså det finns inte en låsdörr innan. Ja. Antingen så är det två eller tre nycklar man behöver för att kunna köra igenom detta templet. Jag vet inte vad det är. Och sen finns det antingen så är det en. Och så är det en som är optional. Och den vill man inte ta. Eller jo, jag kan ta den, men det är bara Ganon of Treasure Room, den får du ta själv. Jag vet inte, alltså, jag sa att det skulle vara 100%, men nope. Det blir inte riktigt 100%. Okej. Okay. Du dör. Och så win finish of the day. Finish you off, mate. You're gonna all die.
Du är död. Jag vet inte varför de här, men de här är mycket jobbigare besegrar nu av någon jävla anledning. Men vad fan! Jag tittar, den är så jävla värdelös den tanken, för man kan få från bli skadad när man är uppåt grejen där. Wow, de var svårare. Ja, det tog bakom oss. Wow. Ja, de där var jättesvåra. Det är mer dock. Det är... Oh, det är mer sån här. Okej, okay. Är det två till efter de här, eller? Eller är det var allt? Så nu tänds hela rummet upp. Det är nice. Nu ska vi se, det så hoppas man inte behöver sin nyckel. Nej, det ser inte ut så, för jag tror det är dit man ska. Det kommer kista där. Elva minuter är vi uppe i nu. Ja, jag har hänt lite sen ses gången typ. Kan man ta sig? Jag har streamat. Jag streamade lite Castlevania 3 år, till exempel. Det var kul. Det var ganska svårt, men det, jag visste om att Castlevania 3 var svårt, men det var så... Det Castlevania-spel. Det var kul. Bara. Jag körde också musikquiz. Nu med jag laddat ner en massa låtar så väldigt mycket lättare att hitta andra låtar som inte tagit förut också. Så. Ja, så det var ju kul. Jag streamade igår i alla fall. Och yes. Det är det jag brukar göra på fredagar. Så jag, ja, ni vet att spelen är samma dag. Yay. Men jag kommer få spela in en video. Så ja. Här har vi en darknut. Nu börjar det. Och det är faktiskt Spinboss musik. Det är faktiskt hans musik nu. Huh. Ja, vi kommer att ta dem mer gånger nu, men alltså i rätt tempo. Jag tror man, om du tar, det finns två olika vägar. Det finns en väg du inte behöver gå. Eller, alltså det, du, här uppe sen, så kommer det finnas två pers du kan ta. En utav persen möter du två dagar samtidigt och en utav dem så gör du inte det. Men det är mycket lättare då. Jag vill typ ta den där med två dagar, så jag vill ha en utmaning. Eller det blir ju utmaning som så här Heroes Mode, men... Kom igen då, ska jag attackera! Boom. Ska du göra det igen? Ska du... Så ja. Okej, okay, så det var han besegrad. Det kan vara lite lättare första gången eftersom jag har ljuskraften i form av tvärd. Vilket gör allt mycket lättare. Okej, okay, så nu ska vi se här. Här kan vi fylla på vår lantern, fast jag behöver nog inte det. Nej, jag gör det ändå. Så. Okej, okay. Så det är lite pussel man behöver göra här. Det är inte så jävla svårt, men det är fortfarande lite pussel. Så nu ska vi se här, hur är det man gör detta nu? Är det om man släcker? Ja, oh, fuck, jag kan nå inte den. Ja, ah, okej, okay. Det var ju svårt. Det var det lättaste jävla fusset någonsin. Ah, ja, så du är färdig med det. Får vi 50 rupees. Så nu ska vi se här. Här har vi alternate pathsen, ja. Så en av dem leder till darknut, en gör inte det. Så hoppas jag inte med darknut. För jag kan inte möta två stycken darknut samtidigt. I så fall så kan jag skippa det under tidigare spelet. I K4D så möter du tre darknut samtidigt, vilket händer med jobbigt. Så ska man tända. Ja, bats efter mig, det är kul. Bats är alltid till. Sådär. Ja, jag hann inte. Ja, då är det bara att göra det snabbare. För jag antar det man måste göra. Boom. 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 Nej, helvete, jag tror inte hinner nu. Nope. Helvete, vad svårt det var. What? Men va? Jag sa en bak. Aha, okej, det fanns ett mönster där. Ja, ja. Va? Det var väl så? Vad var det så där då? Du. Och den här. Ja. Det var bara ett mönster man skulle göra, helvete. Whatever. Det är inte så jävla mycket. Nu ska vi se om det är darknaturmet eller inte. Snälla, se att det är lätta fiender. Snälla. Ja! Jag tog rätt rum. Tack!
åh, jag orkar inte möta Darknatsen. Så jag hade bara dött av dem typ. Okej, de här är mycket lättare. Mycket lättare. Boom, boom, boom! Va, hur? De här är jättebra på att göra grejer. Jag dödar fel fiender hela tiden. Fast det gör ju ingenting. Alltså, jag slår på den fienden jag siktar in på. Att titta! Alltså... Fan, jag försöker med grejer. Helvete. Fick knapp. Ja, men vad fan! Det går ju inte att skada den här. Han får inte sikta in. Eller någonting, fast... Han får asjobbig. Jag får... Om han bara siktar in så var han mycket lättare. Det är bara 3 liv kvar också. Det är ju inte speciellt bra. Jag vill samtidigt inte ta in mina blue potions jag har. För jag vill spara dem. Vi ska se, vad är det? Ja, det där är ett annat. Det är på matgrym. Okej. Nu ska vi se här. Så nu kommer vi istället där det finns både bossnyckeln och en nyckel vi behöver. Så, ja. Här är nyckeln vi behöver. Vi kommer få möta en Aerial Foss. Inte så jävla svårt, det är ganska jävligt. Kommer inte göra den direkt. Kom igen. Kör vi mot Aerial Foss. Utan någon musik. Det är bara en massa regn som vi hör. Ska du... Så ja. Det var inte så jävla svår. Så är vi färdiga med det där. Och vi kan få nyckeln. Som vi behöver. Och när du har bossnyckeln så är jag på andra sidan utav det här. Jag önskar att jag kunde få typ lite liv eller någonting, men det verkar som inte den tillräckligt är generös för det, så... Ja. Det har varit riktigt nice att ha liv nu. Ja. Whatever. Whatever. Jag tror att... Är det någon fin vi möter nu? Jag ska ta en bossnyckeln. Jag ska nog typ avsluta avsnittet då, så... Yes, det ska jag nog göra. Det låter väldigt bra. Så nu ska vi se här. Där finns the boss key som vi gonna get. Där den öppnas och det kommer en massa fiender. Men. Det är jävla massa fiender här, ser jag nu. Och den missar. Precis. Så den räddar skit igen. Och de bara dör. What? Så springer de mot... Åh, oh, nej, nej, nej. Åh, oh, jävlar, de sprängs! Vad är det som händer? En fågel. Är det folk där nere? Oj! De hjälpte oss! Yeah! Härligt! Era, vad heter de? Det är de där som hjälpte oss genom spelet. Härligt! Det är bra. Han band bazooka skit. Det ser i alla fall ut som en jävla bazooka. Okej, okay, så nu får vi... Den sista bossnyckeln i hela spelet. Tar vi nu. Det är mycket saker som är sista gången. Så ja. Då sticker vi tillbaka. In i den här borta. Och. Ja, är inne i sista. Ja, den här nyckeln behöver öppna för att kunna komma till sista bossen. Så jag öppnar den. Så är vi inne i slottet igen. Och ja, det här stället fortsätter på i nästa avsnitt av The Legend of Zelda Twilight Princess. Tack så mycket för att du kollade. Hejdå! Och ta det chill!